Hej domstol, godtycklig rättvisa. I P3. Yes, idag gott folk, är det inte vilken dag som helst. Idag är dagen då Astrid Lindgren skulle ha fyllt nästan 99 år. Närmare bestämt 98 år, 11 månader och 24 dagar. Så därför bjuder vi in er till en Astrid Lindgren special där vi vill uppmärksamma minnet av den stora författaren, legendförtäljaren, historieskaparen, barnälsklingen. Vi ska läsa hennes böcker, lyssna på hennes skivor, titta på hennes filmer och om vi har tid gå igenom hennes gamla strumplåda. Och framförallt ska vi en gång för alla se till att hon får Nobelpriset i litteratur. För det är hon bara mig värd. Har man skapat Madicken, Skrollan och Dunderklumpen, då ska man ha Nobelpriset. Basta! Absolut, absolut. Nu skapar han inte just Dunderklumpen, men det spelar ingen roll. Ja, okej, men ta någon annan då. Filip Jonken. Precis. Eller Heffaklumpen. Ja, vi har en lång stund framför oss. I början av sitt liv arbetade Astrid Lindgren som journalist i Vimmerby. Men hon var inte nöjd med det livet. Nej, Astrid ville ut och upptäcka världen. 1926 mönstrar hon därför på en båt och beger sig till Sydamerika. Vindarna är hårda, men Astrid bryr sig inte. Nu vet hon vad hon ska göra i livet. Hon har bestämt sig för att hitta Eldorado, guldstaden. Eldorado! Om du ger mig guld får du den här spegeln. Jävla indian! 1937. Astrid Lindgren vill vara första kvinna som tar sig till Nordpolen. Med sig har hon en vägvisare som senare dör på isen. Jävla Nordpolen! Jävla inuiter! 1944. Världen står i brand. Astrid Lindgren är tillfälligt bosatt i Japan, där hon utbildar sig i kung fu, taekwondo, jiu-jitsu och tai chi. En dag får hon syn på en tysk ubåt i hamnen och får en impuls. Jag mönstrar på. Nu drar vi ut i kriget. Gå upp till 200 famnar och gör klart för periskopen! Unterwasser! Snälla du, jag förstår inte riktigt. Bitte! Rädda sig den som kan! Full back i maskin! Var är min kojplats? Jävla ubåt! Jävla tyskar! Men Astrid kan inte finna frid. Afrika. Astrid tillbringar 3 år som storvildsjägare och fäller en mängd djur som inte var utrotningshotade innan. I want to kill elephants and lions. Fattar du inte vad jag säger? Jävla neger! 1971. Astrid Lindgren befinner sig i Tibet. Hon känner nu att hon har gjort allt. Hon har bestigit Mount Everest. Hon har suttit i kinesiskt fångläger. Hon har smugglat vapen. Och hon har hittat en mumie i Egypten. Och nu längtar hon hem. Jag vill ha en biljett hem till Sverige. Nej, nej. No money. I give you glaspärlor. Jävla kines. Astrid tillbringade de sista 10 åren hemma i Sverige. Och där fann hon äntligen sinnesfrid. Genom att skriva barnböcker. Massor av uppskattade och älskade barnböcker. Och visst är det lite märkligt att man kan resa världen runt och så finns det man söker precis runt hörn. Svenska kändisar som säger ja till Astrid. Hej, jag heter Staffan Ling och jag vill absolut att Astrid Lindgren ska få Nobelpriset i litteratur. Du kan inte säga heter Staffan Ling också en grej du har jobbat med också liksom. Hej, jag heter Staffan Ling, tidigare Hedlund i Sällskapsresan. Och jag vill absolut att Astrid Lindgren ska få Nobelpriset i litteratur. Ja, tjänare, det här är Fritte Friberg från Helt Apropå. Alla Nobelpris till Astrid Lindgren, hej! Hej, jag heter Lasse Kroner. Och jag vill naturligtvis också att Astrid Lindgren ska ha Nobelpris. Jag ville att hon skulle ha det för länge sedan, naturligtvis helst när hon levde, men... Hon kan få den nu på stund. Absolut. Jag är för. Tänk på Astrid Lindgren. Tänk på allting som hon gjort. Tänk på hur hon valde bort ett liv i flärd. Tänk på Astrid Lindgren.
Tänk på allting som hon sagt. Tänk på hur hon skänkte oss sin förtrollande värld. Pippi Långstrump, Annika, farbror Melker, Tjorven, lilla gubben Nangijala är långt härifrån. Mästerdetektiven, ni vet, Kalle Blomqvist, Skalle Per och Mios far, Rick Borkason. Hela Sveriges lilla Astrid, Astrid Lindgren. Hela Sveriges lilla Astrid, Akademin, Astrid Lindgren är så fin. Ge henne Nobelpriset nu, det vill både jag och du. Sekretariat snabel av Svenska Akademien.se. Sekretariat@svenskaakademien.se. Maila sekretariat@svenskaakademien.se. Och Astrid var ju inte bara kvinnan, människan, älskarinnan och individen Astrid. Hon var ju också barnboksförfattarinnan Astrid, något man kanske inte tänker på alla gånger. Mm. Men hon var ju inte den enda barnboksförfattarinnan vi har i landet. Inte ens den enda som heter Lindgren. Barbro Lindgren har ju ända sedan hon debuterade med Mattias Sommar 1965 varit Astrid Lindgrens rival om barnpubliken. Alltså verkligen på riktigt rival. Alltså ärkefiende. 1900-talet var ett århundrade präglat av polariserade konflikter, men det fanns en, värre än de andra, som aldrig kom upp till ytan. Det var konflikten mellan två av våra mest älskade barnboksförfattare, Astrid Lindgren och Barbro Lindgren. Medan Astrid tidigt blev den starkast lysande stjärnan på barnbokshimlen, så valde Barbro att flumma ut med historierna om Loranga, Mazarin och D'Artagnan. På mässor och konvent kunde man ofta se Astrid skryta och skrävla och kasta ur sig saker som: jag är störst! Jag är bäst! Barbro Lindgren är inget annat än en fantasilös överklassslampa! Barbro var aldrig sen att replikera: det finns bara en Lindgren som kan skriva sagor. Det är jag, Barbro! Lantlollan Astrid, hon kan ta sin rödhåriga flätade lilla flata och stoppa rätt upp i mörka Småland. Det var tidvis hårda ord som utbyttes i barnlitteraturkretsarna. 1972 försöker Astrid fälla Barbro i rättegång, och det står att läsa i domstolsprotokollet: någon har skickat ett vadderat kuvert med avföring till målsäganden som uppger att hon vid upprepade tillfällen blivit hotad av den anklagade att sluta skriva. Annars skulle något skitobehagligt hända. Efter långa förhandlingar läggs fallet ner i brist på bevis. Och i protokollet står: efter långa förhandlingar läggs fallet ned i brist på bevis. En till synes oberörd Barbro säger till pressen: jag skulle aldrig ha gjort något så banalt som att skicka avföring i ett kuvert till Astrid Lindgren. Hade jag velat något så hade jag bajsat henne rätt i ansiktet. Samma natt kastades en brandfackla in i Barbros sommarställe på Utö, och flera grannar vittnade om att de sett en kvinna med grått hår, klädd i keps, snickarbyxor och med en propeller på ryggen stryka omkring med en bensindunk timmarna innan branden. När röster på 90-talet började höjas för att Astrid skulle få Nobelpriset sa Barbro i en intervju: jag tycker nog inte att Astrid ska få Nobelpriset. Ja, däremot kan vi väl resa en 50 meter hög betongstaty.
över hennes huvud. På en författarfest så sent som 1997 träffas de båda sagogiganterna och ett regelrätt slagsmål bryter ut. Får du lov att vara en flaska champagne kanske? Rikemanslina! Aj! Smaka den här knogmackan, stallpiga! Aj! Var det guldsked i mun du ville ha, sagokapitalist? Ta med den här till Nangiala, din mediakåta bondhora! Aj! Jävlar! Aj! Aj, aj! Satan, smålandskärring! Bannade grådvärg! Aj, aj, oj! Aj! Ingen ville riktigt ta itu med striden som bara trappades upp. Och Barbro kunde inte ens hålla sig till griftefriden utan dök upp på Astrids begravning. Drogpåverkad, utklädd till farbror Melker och spottade på graven och skrek. Lindgren är död! Länge leve Lindgren! Hej domstols Astrid Lindgren quiz! Okidoki, sex frågor blir det. Ni mejlar petredomstol@sr.se. Först öppnade rätta lösningen vinner en splittergul t-shirt med Hej domstol egen logos på. Vinnaren avslöjas om en vecka. Första frågan. Vilken av följande figurer är inte en Astrid Lindgren-figur? A. Kajsa Kavat. B. Herr Liljon Kvast. C. Jum Jum. D. Birk Borkason. E. Pusseluskan. F. Pippilotta, Victualia, Rullgardina, Efraimsdotter, Långstrump. G. Valburga, Maria, Helene, Elisabeth, Franciska, Habsburg, Douglas, född från Habsburg-Lottringen. Andra frågan. Vilken av följande platser är inte ett påhitt av Astrid Lindgren? A. Bullerbyn. B. Bråkmakargatan. C. Nangiala. D. Landet i fjärran. E. Villa Villerkulla. F. Lillköping. G. Sunnanäng. H. Sofo. Tredje frågan. Vilket av följande skurkpar hör inte hemma hos Astrid Lindgren? A. Dunder Karlsson och Blom. B. Liv och Leander. C. Rusk, Prick och Knorrhane. D. Fille och Rulle. E. Veder och Kader. F. Musse och Andreas. Kommer vi till fjärde frågan. Vilket av följande är inte en beskrivning av en Astrid Lindgren-filmatisering? A. Minst ett barn spelar över så du skär i kroppen. B. Minst tre roller spelas av Allan Edwall. C. Stockholmska barn pratar teatersmåländska. Nej, nu blir jag arg. När jag inte har pengar, då kan jag inte dricka sockerdricka. Och när jag har pengar, då får jag inte dricka sockerdricka. När i hunden ska jag köpa sockerdricka? D. Soundtracket består av jobbig jazz fusion om det är 60-tal. E. Soundtracket består av låtar av Georg Riedel om det är 70-tal. F. Soundtracket består av rövarsånger med Tommy Körberg om det är 80-tal. E. Björn Skifs i Spretig Kalufs spelar en glad och sprallig lax. Femte frågan. Vilket av följande teman är vanligast i en Astrid Lindgren-bok? A. Ett barn blir sjukt. B. Ett barn dör. C. Ett barn blir sjukt och dör. D. Ett barn dör två gånger. E. Ett barn blir förlamat. F. Ett barn sätts på barnhem. G. Ett barn far på annat sätt väldigt illa. H. Ett barn bor ihop med en apa. Sjätte frågan då, utslagsfråga. Beskriv med 25 ord, eller fler, hur en strid skulle se ut mellan Tengil, urtidsormen Karm och Tantberg, låta på Bråkmakargatans snälla granne. Vem skulle vinna, vem skulle förlora, vem skulle spruta dödlig eld och vem skulle sätta konfekten i vrångstrupen? Svaret mejlar du alltså till petredomstol@sr.se. Svenska kändisar som säger ja till Astrid. Hallå? Hej, är det Johannes Brost? Ja. Hej, Ola Norén heter jag. Ja. Och det är så att vi ska göra en liten drive för att Astrid Lindgren ska få Nobelpriset. Jag vill inte lägga mig i det. Alltså, nej, men jag har semester snart. Jag har min lediga dag idag och jag jobbar annars och jag är på landet. Och kan jag inte ringa någon annan? Schysst då? Vad sa du? Du kan inte vara schysst och bara säga det. Nej. Lasse. Hej, Ola Norén heter jag. Jag sökte Lasse Åberg. Ja, det är jag. Hejsan. Det är så att vi ska försöka göra en liten drive så att Astrid Lindgren ska få Nobelpriset. Ska hon ha det? Ja, vi tycker det på redaktionen i alla fall. Det är många i Sverige som tycker det. Ja, det är många som skulle ha haft det i sådana fall, tycker jag. Ja. Ja, eftersom jag är lite vankelmodig så
avstår jag gärna. Ja, Lasse. Hej Lasse, där var Ola Norén igen. Hej. Hej. Du, jag tänkte en annan sak. Du tror inte du skulle kunna säga, eftersom det är du vill att flera andra ska ha Nobelpriset också, skulle du kunna säga, en av dem som jag tycker ska få Nobelpriset är Astrid Lindgren. Nej, jag lägger ner det här, känner jag. Ja, hallå? Ja, hejsan, är det Jan Myrdal? Ja. Okej, jag heter Valdemar. Mm-hmm. Vi vill att Astrid Lindgren ska få Nobelpriset. Mm-hmm. Hörru du, jag har inget emot att hylla Astrid Lindgren. Däremot är ju Nobelpriset jävla pisspris, och det vill jag inte vara med om. Hon är alldeles för betydelsefull för att smutsas ner med ett Nobelpris. Okej. Mm. Om du kan säga, jag heter Jan Myrdal och jag vill att... Jag vill inte hon ska få Nobelpris, därför att Nobelpris är ett skitpris. Min inställning är densamma som Sartres och Chauss. Och... Nej, jag är inte överens. Mm. Ja. Hej, hej. Hej. Svenska kändisar som säger ja till Astrid. Tycker ni att Astrid Lindgren borde få Nobelpriset? Ja. Hennes böcker har liksom översatts till så många språk också. Hon borde uppmärksammas på något sätt, borde hon? Ja, det tycker jag. Jag tycker det. Att någon gång så borde man också uppmärksamma barnboksförfattare. Det har berört barn över hela världen i många, många generationer. Men hon är världskänd. Hon har gjort mycket för barnen. Och vuxna också, tycker jag. Tycker du att Astrid Lindgren borde få Nobelpriset? Vem? Ja. Tycker ni att Astrid Lindgren borde få Nobelpriset? Ja, hon borde fått det innan de var i livet. Va? Är Astrid Lindgren död?